Hej och välkommen till det här avsnittet av Windows 10-hjälpen. I det här avsnittet ska jag visa er hur man laddar upp en video på YouTube. Tillvägagångssättet när man gör det på dator är väldigt enkelt. Man går till den föredragna webbläsaren, vilken det är, Internet Explorer, Firefox, Chrome eller Opera eller Safari. Spelar ingen större roll egentligen. Jag använder själv Chrome. Och så går vi på YouTubes hemsida. Här när vi är på YouTubes hemsida så går vi enkelt upp i högra hörnet och klickar på ladda upp. Här kan du då välja om du vill ladda upp en eller flera videor på en gång. Du kan också välja att ladda in bilder från ditt Google-galleri som du har laddat upp exempelvis med din Android-telefon. Och därigenom kan du göra ett bildspel. Och du kan också redigera dina videofiler direkt på hemsidan om du väljer att ladda upp videor. Nu vill jag bara ladda upp två av mina videor som jag just har gjort. Så jag väljer båda två. Och så drar jag dem till uppladdningsplatsen. Och så börjar den ladda upp video. Efter det så får man fylla i videonamnet och en massa information i beskrivningen efter eget tycke. Jag hoppas att ni har haft nytta av den här informationen och jag hoppas att ni följer mina videor i fortsättningen.